Hej på er. Tänkte att vi skulle gå igenom Seton lite grann nu, eller kika lite på den. Och nu när jag har haft den ett tag och se vad jag tycker om den. Jag har inte lärt mig riktigt hela traktorn än, inte alla funktioner. Men det är sånt vi lär oss fort efter, antar jag. Ja, vi ska även kolla på oljenivån i växellådan. För den växellådsoljan, det är även hydrauloljan. Och jag har märkt att när jag står i lutning, i brant lutning, så fungerar inte lastaren. Och där ska vi ta och kika på om det är nivån som är låg, eller om det är det att den här traktorn inte klarar av att stå i brant lutning helt enkelt för att använda den funktionen. Så vi får se. För jag fyller på olja i alla fall när jag köpte traktorn. Så fyller jag på olja, men jag vet att det inte riktigt kommer upp till fullt. Men är det lägre än vad det var när jag kollade nivån då, då har vi ett läckage någonstans. Men ingen yttre i alla fall, för det blir ingen olja under traktorn, så då är det inre läckage. Men ja, då får vi se vad det är i alla fall. Men vi ska kika lite på vad alla funktioner är, vad vi har kommit fram till. Vi börjar väl i den här änden. Då har vi fyrhjulsdriften i hjulkopplingen, handbroms, och sen har vi kopplingen, ska jag väl säga, till kraftuttaget. Den tror jag är ganska lik, jag har inte använt den än, men jag tror att den är ganska lik som jag hade på en IH. Jag hade en IH 956, eller vad heter det? Jag tror den heter det. Hade jag förut, och satt ju den spaken här som man drog i och ur. Jag tror det är precis samma funktion. Vi går ner här då, har vi koppling, växelspak, det är inga konstigheter. Sen här nere, här har vi till kraftuttag. Kraftuttag och hydraulpump. Så han står just nu då, längst fram. Då är det bara hydraulpumpen igång. Skulle jag dra bak den ett tack, då har vi kraftuttag och hydraulpump. Ett tack till, då har vi neutral. Och sen längst bak, då har vi kraftuttaget bara och ingen hydraulpump. Här har vi hastigheten på kraftuttaget, 540 och 1000. Och jag har ju inte använt kraftuttaget än, jag bara kollar så det funkar, men jag har inte kört någonting med den. Så det kommer vi göra framöver. Här är hög- och lågväxeln. Och ja, kan vi gå upp på den här sidan, då har vi ju blinkers och hela halvljus och grejer. Här är mycket grejer som inte fungerar på, där ska vi gå igenom lite elen sen. Nyckel, olika lägen beroende på om man ska igång. Startknapp, handgas med kallstart, som jag har förstått det, så skjuter man fram den här till max så har du kallstarten igång. Spakar till hydraulfunktionerna. Lastarspaken. Här har du, den där behöver vara längst fram här nu, den har bundit fast med ståltråd. Det är för att den här behöver vara igång framåt här för att lastaren ska kunna gå då. Och sen här har du flödes, hur mycket vi släpper igenom då, hastigheten på hydrauliken. Och sen har vi spaken till trepunkten upp och ner. Och sen har vi olika arbetslägen. Den här spaken sitter fast, jag vet inte, jag har inte vågat ta i allt för mycket. Så jag vet inte hur den här... Den kan jag inte flytta på i alla fall. Jag vet inte om man ska lyfta den eller vika den, eller om det bara dra den. Den är stum i alla fall, så den ska vi kika lite på. Här bak har du justera ena lyftarmen. Justera höjden på den. Här är ju till hitchen. Som på vilken traktor som helst. Här uppe sen då. Då har vi ju fläkten. Funkar bara på ett läge. Full gas. Har jag den i de andra lägena och åker i ett gupp, då kan jag få den att fungera. Och jag tror, men jag är inte säker. Vi slår på lite mer lyse här så ni ser. Han är... Sådär. Jag tror att det är kallluft åt ena hållet och sen att han går på varmluft åt andra. Men jag vet inte, för han... Nej, jag har inte hittat något glas för värmepaketet i alla fall. Så jag tror att det sitter två fläktar och den ena går bara till frisk luft och den andra går till värmen. Jag är osäker. Vindutetorkare funkar bara på ett läge. Den här händer ingenting med lyset. Men den här däremot, torkar symbolen här. Den är till arbetsbelysningen bak. Så jag vet inte om man då kopplar någon gång och kopplar något fel. Eller jag vet inte, men det är ingen som stör mig, så inga bryt mig om. Stereo fungerar inte. Innebelysning fungerar inte. Inte där heller. Nej, så är det. Vi ska ta och nu ska vi nog sänka ljuset på lampan. Det blev lite starkt här när man ska sitta och titta in. Så. Vi ska som sagt kolla oljenivån lite grann. Sen kan vi prata lite om vad jag tycker om traktorn överlag. Och jag kan ju säga redan nu att den är ju långt över mina förväntningar. Jag är ju lite allergisk sådär mot
vad ska man säga, mot den här sortens traktorer har jag alltid varit lite allergisk mot, just för att jag gillar ju beprövade märken. Jag har kört övervägande, jag ska nog säga att jag har haft övervägande John Deere och Case är väl det jag har haft mest av, och det är väl de jag har haft både gamla och nya traktorer ifrån då. Både allt från fabriksnya till gamla veteranare. Sen har man haft, jag har ganska mycket annat här, allt från Volvo till Deutsch och Ford. Ja, jag har haft allt möjligt. Så, men jag har aldrig haft en Seto tidigare, och det är för att jag inte har varit så förtjust i dem. Men ja, men det är lite sådär. Jag får nog erkänna att jag har haft fördomar. Ja, inte haft belägg för mina fördomar, så kan jag säga. Det är en imponerande traktor på många sätt och vis för de pengarna, om du jämför med vad du får om du ska köpa en annan traktor, för de här ligger ju lite lägre i pris. Men sen är de lite efter, alltså det skulle jag ha, skulle man sätta sig i John Deere då, en motsvarande här, då har vi ju motsvarande årgång, då har vi SG2-hytten. Den är ju betydligt mer komfortig och mycket bättre på alla sätt och vis när det kommer till förarkomfort. Men den är mycket mindre. Den här är mycket mer rymligare. Den här hytten är trevligare på ett annat sätt. Medan SG2-hytten är ju tystare och bekvämare. Så det, ja, det är lite sådär, det är en smaksak. Sen på IH'n som jag hade, då hade jag den här XL-hytten. Och den piskar ju SG2-hytten med utan problem i mitt tycke, i komfort. Så ja, jämför man de traktorerna så den här hamnar ju längst ner på listan, det gör han ju i förarkomfort. Men som sagt, om man ska gå efter vad man får, om man, för de pengarna så får man ju en otroligt fin traktor, det måste jag säga, om man jämför dem. Man får ju lägga på några 10 000 till på för att köpa en John Deere, motsvarande John Deere mot en Seto då som exempel. Men nej, så jag tar tillbaka allt jag sagt förr om Seto. Eller inte riktigt allt, men det mesta. Jag är långt över förväntan här på den. Så är det. Men nu tar vi och kikar på oljan här, ska vi se. Vi återkommer då. Jag kom på några grejer vi glömde kika på här också innan vi går på det där. Där har vi diffen också. Den tror jag glömde, och gasen sitter bredvid och så är bromsarna där fram. Men det är ju inga konstigheter, det är som på vilken traktor som helst. Den här däremot, det fick jag en kommentar på i förra videon. Nu kommer jag inte ihåg namnet på han som kommenterar. Men det här, som jag förstår det här är någonting med navreduktionen att göra. Eller någon slags, något sånt. Och som jag förstår det, ska den gå på tryckluft. Men det händer ingenting. Om jag har kompressorn igång eller avstängd eller vad som helst. Så det spelar ingen roll. Jag märker ingenting när jag trycker på den här. Så att, är någon som vet funktionen på den så får ni gärna kommentera. Och kompressorn då, den har jag avstängd just nu. Men den slår man av och på här nere. På den spaken där. Och som jag pratade om i förra videon då, så sa jag att den hette 6245S då. Och då hade jag någon teori om, oj nu är lampan lite stark. Då hade jag en teori om att S var för turbo, bara för att det har varit med om på en del traktorer. Men så är inte fallet på den här, utan S. Då är det en uppdaterad modell av den här. Så att det är väl säkert någon modelländring man har gjort. Man har gjort lite, modernisera lite grann. Gjort lite uppdateringar på samma traktor. Så den har ingenting med det att göra i alla fall. Nu ska vi ta och kika på oljenivån då. Det är samma här. Jag vet inte om man ska göra den här av eller igång. Eller faktiskt ingen aning. Oj, vi ska se om vi får fast den där. Där tror jag ni kan sitta. Oljestickan är här nere. Och nu är ju det ganska skitigt här. Det har ju regnat nu flera dagar. Och här ute där jag bor så har vi många ytor som vi håller på att göra i ordning. Så det är liksom lermark. Och, så det blir, man blir ofta skitig när man går in ur. Men jag sopar den det värsta smutsen här som vi inte får den ner i lådan, tänker jag. Så ska vi nog våga dra upp den här. Många varv på gängen här. Ja, det ser ut som att jag har ganska hög nivå. Jag ska torka av den här lite. Vi gör det bakom kameran här, då kan jag använda min tröja.
Så. Ska vi se, jag ska försöka hitta hålet igen. Där. Kör vi ner den. Där. Oj, gled den lite snett. Ser ju inte riktigt ner i hålet. Där. Och jag antar att man ska skruva ner den här. Och sen skruva upp den igen för att kolla oljenivån. Men jag vet inte, så det är mycket möjligt att jag gör fel. Och är det någon som ser det här som vet hur man ska göra får ni gärna kommentera. Jag har inte sökt så mycket på nätet och jag har ingen handbok eller något om traktorn alls överhuvudtaget ännu. Nu ska vi se. Och här kan jag säga att här är ju inte mycket olja alls. Det är lite i botten på stickan. Vi har en märkning där, en där och en där nere. Jag vill ju minnas att när jag fyllde på den här sist, visserligen stod jag inte helt plant då. Då fyllde jag nog till det sträcket nästan snudd på. Så frågan är om det försvinner någonstans. Nej, han är nog lite högre. Det var svårt att se på den här sticken. Väldigt svårt. Ja, vi ska ta med ESK-vätt och se vad som händer. Jag går och hämtar olja så återkommer vi då istället. Ja, så där, då är vi tillbaka här. Nu var jag hämta olja där. Nu har jag kör på en universalolja. En olja som är till för både transmissioner och hydraulik och så då. Oj, hur ska jag komma åt det där nere då? Vi får se. Jag har för mig också att sist som jag kollade oljenivån som jag pratade om, då har jag för mig att jag hade traktorn igång nämligen. Där har ju en viss inverkan. Nu ska vi se, om jag sätter er. Kommer ni hänga kvar där? Nej. Vi ska se om vi gör så där. Kommer det där gå? Så jag får lite lyse ner här samtidigt. Vi får se om det där går. Jag ska försöka träffa det där hålet där nere. Oj, oj, oj. Lättare sagt än gjort, men vi kör. Ja. Det gick ju över förväntan. Nu hade jag bara 5 liter här, så nu är det 5 liter jag tömmer i. Det är allt jag hade. Så det får räcka. Så länge. Vi ska kolla vad det blir för nivå på den också. Så. Ska vi se. Nu kommer det spilla massor här när vi ska upp, men det gick bra. Så. Och då ska vi göra ett nytt försök här med oljestickan. Får vi se vad nivån blir. Där ska vi torka av den igen. Använder vi tröjan. Här nere skulle jag behöva göra lite rent, se. Det är väldigt skitigt där nere i hålet. Oj. Så. Och då ska vi se. Vet jag inte hur bra ni ser här i kameran, men ja, det är hit någonstans nu. Så det är mycket kvar att fylla enligt den där. Vi ska prova, vi torkar av den igen i ett nytt. Så svårt att se. Den är helt torr. Den är lite dum den här. Man skulle vilja haft den centrerad, men det är han inte riktigt.
Där. Då får vi se. Han är väldigt långt ner, det är han. Det är här, ja, han är här nere. Det är jättesvårt att se på stickan, men det är här nere ungefär. Så att vi har en bra bit kvar till de andra markeringarna. Så det innebär ju att vi har låg nivå. Och jag får kolla. Får kolla hur det är, om man ska kolla nivån när traktorn är av eller på. Det visar sig. Får vi se. Måste köpa mer olja också. Men då så. Då tar vi och startar traktorn och tar en liten tur. Växer ni också. Och därför det inte går så fort. Så ska jag köra upp lastan lite grann här, så ska vi se hur det blir när vi kommer ner i backen. För det är när jag åker till baksidan här, det är då det brukar vara problem. Med lastan, det är lite brant här i backen. Jag ska justera bromsarna på dem också. Jag fick också tips i förra videon. Så jag måste justera dem lite grann, för att de blir inte riktigt de är inte riktigt 100 än. Det är lite kvar att justera. Nu funkar ju lastan här. Åker ner lite till, för det blir ännu brantare när man kommer ner här. Och nu går de ju här. Det har de inte gjort förut, kan jag säga. Nu börjar den hacka lite. Nej, men då ska vi fylla på lite mer olja i alla fall. Så vet vi det. Vi backar upp lite här så att vi... Ska vi gå ut och kika lite på traktorn runt om. Jaha, så där då. Vet inte hur bra ni hör mig här, men pitchen ska jag justera lite, för den går inte riktigt att frilägga när man har hissat upp den i topp, och det innebär att vi måste svetsa på lite på de här distansplattorna. För kör jag upp trepunkten i topp så släpper inte hitchlåsningen riktigt. Sen ska vi hitta en jag tror jag kan ha något som kan passa, en vad heter det? Ett lantbruksdrag bak. Jag tror jag har en, ligger från en gammal John Deere, så det tror jag att vi kan lösa. Vi ska även kolla oljan ute vid naverna här, se hur det ser ut, och sen justerar bromsarna som jag pratade om. Och bromsen justerar vi då bland annat här bakom. I varje då. Så har vi en axel som går rakt in. Eller här bakom. Vi kan ju se härifrån. Där har du axeln.
till varje sida, så ska man justera den. Nu kommer jag inte ihåg exakt vad spelet skulle vara, men det var en som kommenterade i förra videon om traktorn. Så det får vi gå efter. Dieseltanken, urusel påfyllningsplacering när man har lastare. Får se om vi gör något, att vi drar om ett rör och sätter en vinkel på det. Det får vi se. Lastaren ska vi koppla på en tredje funktion på. För den saknar lite grann. Så ska vi nog koppla in den. Vi får se om vi har... om vi gör så att vi hämtar hydraulik härifrån. Och sätter den separat då, så att vi inte stjäl tilten eller höj och sänk eller något för att aktivera den funktionen då. Motorutrymme, det kan vi kika lite närmare på sen. Jag behöver fixa generatorn, för han laddar inte riktigt som man ska. Den går till och från. Likadant här, vi någonstans här, det är lite glatt i ena hjulen någonstans. Troligen i någon av bussningarna. För när man styr fullt så hoppar hjulet till lite grann ibland. Och det brukar vara att de här bussningarna börjar bli slitna. Så det ska vi kika på. Det sitter ju lager där i också. Sen har jag fått koppla av avgassystemet lite grann för att få plats med den under skärmtaket. Och det där staget ska vi sitta i avgassröret egentligen. Inga original, det är något man har gjort själv. Så där tror jag vi fimpar. Så, titta här. Någon som har drällt oljan när han har fyllt på här nere också. Nej, men så är det med det. Nu blev det en liten kort video om traktorn här. Vi kommer skruva en hel del med den framöver här sen. Och laga ordning lite grejer som behövs på den. Och så gör vi lite elektronik och sådär, så vi får allting att fungera på den. Sen ska vi koppla på en snöslunga på den här. Och så ska vi se om vi ska köpa ett plogblad eller om vi ska nöja oss med att köra med skopa i vinter här. Det visar sig. Men främst mest snöslunga tror jag det blir. Och... ja, även kolla över fläkten här, se så vi får lite bättre värme in, för det är lite halvdan värme i traktorn just nu. Det blir ju plusgrader och infritt, ja absolut, men inte alls så som jag skulle vilja ha in, så vi får se. Men det var det. Vi tar väl och avslutar här, så får jag tacka så mycket för att ni tittade, och tack till alla som har gett goda råd om traktorn och sådär, så får ni höra bra allihop. Hej på er!